köpa flipplåsa och idag är jag med Hannes och vi kör flips för den här. Så vi filmar lite nu. Jag skojar, men ja, idag så är det helt okej väder. Ja, det är jävligt nice väder. Så jag tänkte dra en fucking... Ja, ni vet redan. Jag skojar igen! Nej, men helt ärligt. Vill ni se min setup? För det är någon som skrev det i min förra video eller någon video. Så här kommer den. Så, här har ni min setup. Så den är riktigt nice faktiskt. Här har jag tänkt på. Och här är mus och här är min svingor. Två stycken. Och här är min webcam. Och här är min lockosamling och papper. Alltså varför fan vill du ta papper? Eller jag kan ingen. Nej, ska jag väl. Här är min kolabok. Ett falken. Men ja, det är min setup. Min kabel och alltså jag vet inte. Men ja. Alltså kolla här finns. Det är skit. Det här skit. Tja, nu tänkte jag, nu ska vi dra till Bounce. Det var inte direkt påkommet direkt i videon, men så nu filmar jag vägen till Bounce och let's go. Och Bounce är ett sånt trampolinland och så skumgummigrupp och ja. Så vi ses där. Nu är vi på väg till Jump och Bounce. Eller jag menar Bounce. Så vi ses när vi är där. Hejdå. Vi är fucking här. Tja. Holy fuck. Filma upp här. Alltså ser ni hur nice det är här? Så, ni fucking ser också trampolin. Alltså. Oh my god. Okej, alla. Nu måste vi fan gå upp här, kolla. Oh my god. Hej, hallå. Här är flygande. Hej, alltså det här är skitnice. What the fuck. Oh my god. De har påskrivit. Ja, det här är fan bästa stället jag har sett i ja. Mitt fucking liv. Ser ni här? Oh my god. Det här är så nice. Holy shit. Alltså, vi filmar när vi hoppar. Okej, alltså, nu har vi Jump eller Bärnstrumpor. Kolla. Så, nu ska vi in här snart och hoppa. Vi ska bara lämna våra skor och sånt i ett skor. Så... Let's go. Really? Alltså, vi fick inte ens filma där. Jag filmar bara hur det såg ut. För att alltså de var helt dumma i huvudet. De bara, nej men de får inte filma men jag smekfilma hur det såg ut. Så. Men ja, så det är jävligt tråkigt. Men så... Nu får ni se hur snabbt vi kör. När den här vloggen slut så jag ska nu vlogga imorgon. Kanske. Jag vet inte, jag tror det. Så, ja, vi ses. Hej då!